Hej och välkomna tillbaka till Låt om oss spela Fallout med mig Andreas ifrån Öppet husgruppen. Ja, tillbaka alltså, och jag ska faktiskt direkt gå tillbaka hit. Oj jösses, vilken röra. Oj. Oj. Vilken röra. Det finns lite vi ska göra här. Jag ska se, jag tror att det är här någonstans. Jag kan ha fel. Eller så har vi kanske råkat ha ihjäl någon. Hoppas jag inte. Vi ska se. Jag ser fötter där inne från någon. Ah, Adatum will be the town we wanted to be. Vi har gjort en bra sak här. Ah, bright scarves and trinkets har han på sig. Mm. Hej! Vad kan jag hjälpa dig med? Varför antar du att jag behöver någonting? Vi behöver alla någonting. Gör vi inte? Och du hade inte pratat med mig om du inte vill någonting. Om inte annat för information, konversation eller möjligtvis hjälp och råd. Vad behöver du? Ja, du kan ge mig lite råd. Aha. Han har tarotkort. Låt mig konsultera korten. Okej. Mhm. Han tar fram ett kort med en bild av en man med ett viproblad och en flagga. Ah. Prince of Swords i norr. Du måste möta en stark fiende långt upp i norr. Okej, tack så mycket. Vi provar en gång till. Mer råd. En bild av ett radiotorn. Och en bild med en man i en Okej, i en kostym och en spira. Tornet och kejsaren. Okej, en stor förändring väntar i händerna på en stark ledare. Förändringen kan vara död. Om det är död, det kan jag inte säga. Okej, tack så mycket. En tredje gång. Tredje gång gilt. Third time's the charm. Mer råd. Han tar fram en kort med en man som dansar på en atombomb, mer eller mindre. Ah, dåren, the fool. Jag kan inte hjälpa dig. Du måste finna din egen väg i världen. Tack så mycket. Och tittade vi inte innan, men jag är för mig att min luck var 5 innan. I alla fall så ska det vara så att jag höjer min luck när jag till slut när han drar the fool. Perfekt. Nu sticker vi vidare. Oj. Oj, förlåt. Aj, oj. Trampade på honom där. Nu har vi ett par saker. Vi ska prata med The Blades. Och The Blades, den questen är lite trasig. Hit ska vi ju. Jesus. Inte dit. Den är lite trasig. Får vi se hur det går här. Möjligt att hon ledaren för The Blades kommer att repetera tidigare konversationer. Oj, nu står de i vägen. Flytta på er. Flytta på er. Jag går hit. Flytta ni på er. Flytta på. Flytta på. Mannen i rött. Flytta på dig. Nu flyttar han på sig. Oj, han hade en stor klubba i handen. Vad är det nu som är i vägen då? Vad är det som... Låt mig... hon står i vägen också. Så. Vem är du? Tydligen så lider hon något av minnesförlust. Minne som en guldfisk. Eller jag har minne som en guldfisk tydligen. The Racer, jag vet, bla bla bla. Regulatorerna, jag har tagit hand om dem. Har du dödat dem allihop? Vi är perfekt. Och vi fick 500 experience points. Nu är hon glad. My people are free. Tacka, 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 säger alla. Utmärkt.
Nu sticker vi härifrån. En sak kvar borta uppe hos de som säljer vapen. Men vi ska gå hitåt, för här har vi inte varit innan. Ah. Ett gammalt bibliotek. Oj, här var det mycket folk. Hey. Greetings. Hey. Oh. We're very glad you could join us. We hope you have found our humble abode to your satisfaction. Absolut. Vad är det egentligen ni tillber här? We don't worship so much as follow a set of principles. Okay. We want to bring peace back to this wasteland. The world tends toward destruction, so we try to make a difference. Hur då? We try to remind people why the Great War happened in the first place and help ensure it won't ever happen again. Okej. Har ni lyckats överhuvudtaget? We never give up hope. We never will, even though most live by the gun these days. And we are concerned with the children of the cathedral. Children of the cathedral? Ah, vi har sett dem tidigare, sant? Var inte det i The Hub? Vad är det med dem då? They claim to want peace like us. But anyone who disagrees with them just disappears. Aj. Their dark god is not what he seems. Believe me. Och hur vet du det? Call it instinct. We've seen Morpheus and the Nightkin, and they don't look like peacemakers to us. Their hospitals and message of peace make them attractive, but we know there's evil there. Hur vet du det? A number of our spies have seen Nightkin coming in and out of the back room of the children's temple. Something important is back there. Okej, Nightkin, vad var det? Kan jag fråga lite fler frågor? Ask, and I'll answer if I can. Lite mer historia bakom The Followers. Det är lite intressant, eller hur? What would you like to know? Vad började ni? Far to the south, near the great glow. Oj. The times were hard, but we managed to survive. We realized then the great war must never happen again. Så då... Alltså, det här låter lite konstigt. Det heter Followers of the Apocalypse. Det är precis som att de skulle liksom tillbe apokalypsen, men det gör de inte då. Okej, så ni startade alltså Followers. After my parents were killed by marauders. Oj. It was time the killing stopped. It's our goal to make this land the way it used to be, before the war. Vad var det för marauders? We've never found out. Although we've heard a group live up north in an old ruined city. We've let it rest. Varför kom ni norrut? There aren't many left down south. The radiation polluted almost everything. Most of the remaining people followed us to start the organization. Hur överlevde din familj? We lived on the outskirts of the Great Glow. Sickness had started spreading, so we gathered all the people and we made our way north. That's when my parents were killed. Okej, men varför är det så radioaktivt där nere? Fortfarande? Well, the rumor is that there was something so important there that the area was saturated with bombs to ensure everything was wiped out. Okej. Ask, and I'll answer if I can. Jag vill veta mer om Children of the Cathedral. Det låter viktigt. You've probably seen their hospitals around. They preach peace, but there is something very wrong with them. We need to find out what. Okej. Fler frågor om dem? Ask, and I'll answer if I can. Vem är deras ledare? Morpheus is the leader of the Children of the Cathedral. He is evil, and that fact must be exposed. Okej. Vad är det du misstänker? A number of our spies have seen Nightkin coming in and out of the back room of the children's temple. Something important is back there. Okay, hur kan vi förstöra dem då? No, but I know someone who will. Go to the cathedral and find a woman named Laura. Say the phrase Red Rider. Red Rider. We'll create a diversion if we can. Okay. Our destiny lies before us. Let us hope we are worthy. Det hoppas jag också. Tack!
Intressant. Vad har vi här då? Oj, ja, vi kan gå det hållet. Titta. En typ av kappa. Vi tar en sån. Kan vara bra att ha. Här står någon som heter Katja. Vi pratar med henne. Du är inte från härifrån. Vem är du? Mitt namn är Ki. Och vad gör du här i The Bone Yards? Ja, jag är bara en upptäcktsresande. Bara en resande. Jag har hört det förut. Ingen kommer till Bone Yard. Förutom handelsmännen från The Hub. Och de som letar efter en snabb död. I händerna på de här gängen. Vad är du här för egentligen? Jag letar inte efter Purification Ship. Som jag inte har det. Men jag har redan haft. Men okej, vi säger det. Ja, det vet jag ingenting om. Bla bla bla. Kan du berätta mer om The Boneyards? Så där är väldigt intresserad. Vad händer runt omkring stan kanske? Det är ganska så våldsamt här. Hub och så vidare. Vet du vad? Jag har inte funderat på att stanna här så värst länge jag heller. Skojar du? Om du letar efter någon som kan hjälpa till så hänger jag gärna på. Bättre än att spendera resten av mitt liv här i det här helveteshålet, hä? Eller hur? Absolut! Du får jättegärna hänga med! All right, looks like we got a little ass kicking to do. Sådär! Det där var vår sista NPC. Katja. Hon är bra med knivar. Rättare sagt, hon kastknivar att hon använder och submachine guns. Ja, just det. Throwing knives är hennes favorit. Så vi ska fixa en submachine gun till henne så småningom, kan jag säga. Okej. Jag tror det är det som är egentligen det vi ska göra här i The Hub. Jo, vi ska avsluta vår quest här också. Jag tror inte vi gjorde det. Vi hade ju nämligen ihjäl Deathclaws. Men jag kommer ihåg att jag tror inte jag pratade med rätt person där. Så vi ska se om vi kan få lite mer experience points för det. Ja, nu catchar jag med oss och då kommer hon att varna oss för saker och ting som hon... Till exempel Deathclaws här. Men det finns inga kvar för dem har vi tagit hand om. Så. För övrigt jättesugen på Fallout 4 som kommer här nu i november. Men ja, min dator kommer troligtvis explodera om jag försöker köra in det på den här. Så att det är tveksamt om jag ska göra det. Här är en person vi ska prata med. Okej, vi kan hjälpa dig. Varför får du inte så många besökare här? Ja, det beror på att det finns Deathclaws. Vet du vad? Jag har dödat dem allihop. Gjorde vad? Bara säg vad du vill ha så får du det. Vet du vad? Jag behöver vapen och ammunition. Massor. Du kan få det. Ta vad du vill ha. Vi sticker ändå härifrån om ett par dagar. Bara kom hit när du behöver dem. Okej, tack så mycket. Hej och hå. Vi kommer nog inte göra så mycket sånt egentligen. Nu är det helt plötsligt bara de här röra på sig. Det känns lite oroligt. Men det gör de. De kommer vara kvar så att det inte är hela världen. Sådär. Sticker härifrån. För som jag sa, nu ska jag gå tillbaka och börja rensa upp alla de här prylarna. Som ligger och skräpar där borta. Fixa till mina grejer och mina inventarie.
och gör oss redo för att dra vidare. Det är faktiskt så att nu är vi väldigt nära slutet av spelet. Och det finns inte så där farligt mycket kvar att göra just nu. Vi kanske har lite resterande quests och så vidare. Kanske lite små grejer jag kan återvända till för att tjäna in lite mer experience points. Men i huvudsak så handlar det faktiskt om att samla experience. Ja, huvudsakligen handlar det om att avsluta spelet och få lite mer levels. Oj, jösses, vad det ser ut här. Det är inte trevligt, inte trevligt. Ska jag bryta här så ska vi utrusta mina nära och kära, och ska jag faktiskt ta och fundera på vad jag ska göra härnäst. Ja, jag ska göra det. Strax tillbaka. Sådär. Nu har jag plockat upp det jag kan plocka upp och plockat ihop det jag vill ha och köpt en hel del saker utifrån Gunrunners och fördelat ut på mina karaktärer här, så att Katja har en submachine gun med en hel del ammunition och så vidare. Så då är det helt enkelt dags att börja göra en av de tråkiga sakerna i spelet. Det är grinda. Kommer jag på någonting som är intressant och kul att se så kommer jag lägga till det. I annat fall så får vi se helt enkelt vad det är som dyker upp nästa gång, så fort jag fortsätter den här videon. Det är en sådär 14 minuter kvar ungefär, så att ja, vi får se. Kanske jag står vid The Cathedral eller någonting i den stilen. Men nu handlar det bara om att samla på XP, förhoppningsvis någonstans runt, jag vet inte, level 15 skulle jag vilja hoppas på, men det vet inte tusan om jag kommer åka så länge. Allra bäst vore det att kunna vara riktigt, riktigt högt upp, kanske nästan uppåt en 18, nästan 20 eller någonting. Jag kommer inte ihåg om det är levelkappat vid 20. Kan vara så att det är levelkappat vid 20, men det gör ingenting om vi skulle vara vid 20 när vi väl kommer vidare. Så jag kommer att gå tillbaka, backtracka en hel del och röja upp på ställen där jag inte har röjt upp. Till exempel Necropolis, där vi struntade fullkomligt i alla supermutanter och allt möjligt som fanns där. Vi kan se om vi kan göra någonting åt det. Så vi får se helt enkelt var vi är så fort jag kommer tillbaka. Okej, jag är i Necropolis och röjer upp och hittar helt plötsligt en överlevande ghoul. Okej, ursäkta mig, vad har hänt här? Supermutanterna attackerade. Vi var slaktade. De hade vapen och bomber och till och med några... några ång... jag hatar när jag tappar orden. Lastbilar. De dödade mina vänner. Mutanterna bara slaktade oss. Vad är ånglastbilar? Det är någon stor sak som rörde sig på hjul. Men utan brahmins. Okej, någonting annat. Jag hörde att de var arga för att det var någon människa som hade dödat deras människor här. Eller deras... deras folk här. Okej. Någonting annat. Ja. Jag hörde att några ghouls i kloakerna kanske överlevde. Men jag tycker inte om det där nere. Okej, tack. Intressant. Intressant minsann. Ingen aning om att det faktiskt kunde överleva någon. Men han har gömt sig bakom den här bokhyllan och överlevde. Intressant. Kul. Vidare med äventyret får vi se. Vilken tur jag har! I spelet Fallout så finns ett antal slumpade specialmöten. Och det baseras väldigt mycket på vilken luck jag har. Inte fasligt hög för mig. Men om jag skulle välja ett av de här special encounters som finns, så är det just detta. Vad är det här egentligen? Det ser ut som ett UFO. Kan jag titta på det?
Okej, okay, märkliga ben står det. Okej. Okay. Kan jag titta här någonting? Nej, jag kan inte kunna titta alls. Oh, jo då. Det finns en liten lapp på den här så det står... Eller en liten skylt där det står... tillhör Area 51. Återförs om den upphittas. Okej. Sitta lite på de här. Du ser en bild av en sångare. Uppenbart väldigt, väldigt gammal. Det är en sån här filtmålning eller filtbild. Fortfarande ganska så bra kvalitet. Fuzzy painting. Ja, ni ser ju vad det är. Känner igen honom, va? Jajamän. Elvis! Titta, finns det på den här då? Ooh, shiny! Alien Blaster! Fantastiskt! Det är just den här. Just den här grejen gör hela det här encountern så mycket värt att hitta. Vi ska flytta undan lite prylar här. Se om du kan plocka på dig kanske en holodisk. Nej, kunde du inte. Jag tror det är Ian här som ska göra det. Hallå! Ta den! Ta grejerna! Ta det här! Det här behöver jag inte mer. Tro mig! Kommer inte behöva det mer. Nu ska vi plocka upp den. Där ja. Sådana här mikroceller är det som den går på. Så vi kommer behöva gå och hämta lite sådana. Det här är det bästa vapnet i spelet. I alla fall tycker jag det. Det är helt enkelt fantastiskt. Dessutom, det är energy weapon och det är small weapon. 4 action points för att skjuta det en gång. Man behöver inte ens sikta med det här, för det gör så fruktansvärt bra med skada. Hur underbart vapen som helst. Ni kommer få se hur bra det här är. Så småningom. Nu ska jag gå och plocka av mig lite grejer i The Brotherhood. Och sen ska jag gå upp och leta efter mutanter. För att försöka gå upp i några nivåer. Level 10. Det kommer ta snart level 11. Det kommer ta tid det där. Men ja, vi får se hur långt jag kommer. Hur mycket jag orkar helt enkelt. Vi får se. Tillbaka. Jag har grindat lite. Jag är level 12. Några level sen senast. Men det tar tid det här alltså. Det är kanske 10-12 stycken encounters. Som är rätt så farliga. Så man tjänar någonstans mellan 1000 och 2000 XP varje gång. Lite varierande. Och ibland så kan man springa på någonting som inte är värt mer än ett par 100 XP. Så att då är det meningslöst. Vilket var som helst. Level 12. Nu är jag bara utrustad. I princip med min Alien Blaster. Fantastiskt vapen. Ni ska snart få se. Som ni ser så har jag inte några companions med mig. Det är så att jag lämnade dem nere i The Brotherhood. Och plockade av allting jag behövde ifrån dem. Tyvärr så går det inte att lämna Dogmeat. Dogmeat har tyvärr lämnat den här spelvärlden. Och gått in i pixlarnas digitala himmel. Helt enkelt. Jag är ledsen, men det var nästan oundvikligt. Det är extremt svårt att hålla honom vid liv i hela spelet. Det går... Men det är extremt svårt. Så där, vi ska jaga en encounter till. Och då ska ni få se hur jädrans bra den här är. Hejho. Jag är här uppe. Långt, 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 långt här uppe. Där är Brotherhood. Och här ända här uppe är vi. Här är någon konstig plats. Som ser så har jag gått runt det här och lyst upp allting precis. Så att... Jag tror det kommer räknas som att jag scoutat det här. Det här är möjligtvis den här militärbasen som The Brotherhood ville att jag skulle kolla upp. Här är jag och går runt i öknen. Och här är en perfekt ställe att köra. Gå runt, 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 runt och
stöta på supermutanter. Men man behöver ha de här prylarna jag har nu. Man behöver ha en power armor och man behöver ha typ alien blaster eller någonting lika bra. Och dina companions kommer att tog det. Så att lämna dem någon annanstans om du vill att de ska överleva. Dogmit som sagt, han vek hädan. Men vi ska snurra runt lite här. Se om vi hittar någon encounter till. Förhoppningsvis kommer vi överleva. Det är inte ofta det är väldigt farligt just i det här läget i spelet. De kan fortfarande göra en critical och då är det rätt kört. Då ska vi se vad vi får. Ah! Super Mutant Patrol. Titta här. Jag koncentrerar mig på honom där borta för han har antagligen minigun. 39 hitpoints. Aj! Fräs! Den här är så rolig. Vi laddar om emellan gångerna. De flesta utav dem har inte några vapen förutom sina knytnävar och kanske spetsiga knogjärn. Fräs! Se, en träff! En träff! 81 hitpoints på de här lite mer vanliga supermutanterna. Det är allt som behövs. Det är så bra. Det är så bra. Ah, där har vi ett nytt monster förresten. En floater. Kentaurer har vi sprungit på också. Ni har nog inte sett här nu. Men oj. I de här encounters är faktiskt nästan det farligaste. Det är när de går i närkamp. För just miniguns till exempel. Det kan inte göra mycket skada på mig. Bara för att försäkra mig om att jag inte dör i den här fighten. Så gör jag så. Fräs! De försvinner! Men deras prylar är kvar. Samma effekt går att uppnå i Fallout 3 och senare spel också. Naturligtvis i Fallout 2 också. Det är så kul. Alien Blaster tror jag inte finns med i Fallout 2. Men det finns andra bra vapen där. Fräs! Fräs! Åh, jag kommer aldrig tröttna på det här vapnet. Det här är så ett av de roligaste, bästa vapen. Kanske lite av en gamebreaker. Men du har kämpat så mycket och så länge i det här spelet. Så att när du väl får det här vapnet så, ja. Det är liksom väl värt det. Sådär. Och en level. Perfekt. Jag tror inte jag kommer behöva höja någon av de här. Utan nu, vad ska jag lägga mina points? Visst, jag kan fortsätta lägga dem typ på Energy Weapons och bara tokhöja här, men gör det någon poäng egentligen? Science kanske, om det är någonting som jag... Ja, jag tror jag behöver göra det. Jag tar det och sen tar vi Repair kanske. Så, perfekt. Då ska vi gå ner. Ska vi se hur mycket jag har här nu. 143. Ja, förhoppningsvis hittar jag lite mer sånt här på vägen. Vad hade du för vapen? Hade du minigun? Ja, det hade du. Sådär. Ta mig ner till The Brotherhood. Jag kommer inte plocka upp mina companions nu. Jag kommer att fortsätta. Och som ni ser, en sån här encounter ger alltså 1875 XP. Ganska schysst faktiskt. Det är inte de bättre sätten att grinda i det här spelet. Men man får vänta ett tag innan man kan göra det. Gå hit för tidigt med fel utrustning, med fel vapen. Ja, då är det en easy target. Sitting duck helt enkelt. Så att man måste vänta. Mutant hunting. Ja. Sådär. Jag tror det får vara för den här gången. Så ska vi se vad vi gör nästa gång. Nästa gång tror vi kommer att försöka avsluta hela det här. Ett par gånger till så har vi klarat av spelet, det är jag rätt säker på. Så till dess, ha det så bra. Hej då!